Tjenare! Idag är vi i ett regnigt Rångedala. Tänkte jag skulle gå den här Bamsestigen heter den. Den är 10,5 kilometer. Man följer... Man följer de blå prickarna här. Och vi ser hur detta är. Ja. De har ju hittat på massa roliga grejer där. En skulptur där med en häst och vagn. Ja, kan vara roligt där. Jag har sett lite grann härifrån, men inte mycket. Ja, vi har ju inte tur med vädret. Det är ju ett riktigt boråsväder idag. Det regnar. Så det är regnställ på. Så får vi se vad det blir utav det. Om det blir för jäkla blött så får jag vända efter en stund. Ja, det är fint att komma ut i alla fall. Här kan man svänga upp på den gröna, det är naturstigen. Och sen grillplats 200 meter däråt. Men jag tycker det ser ut som att grillplatsen är här, men det kanske finns en till. Ja, fina vattendrag här. Ja, jag fortsätter framåt. Den blåa är ju häråt, så att det är den vi ska följa. Det är lite... Vad ska man säga? Det är lite grusad landsväg. Det har varit lite skogsstig. Men vi kommer djupare och djupare in i de riktiga skogarna här, så att det blir nog bra det här. Det blir bara finare och finare. Ju längre ifrån bebyggelsen man kommer. Jag glömde säga det här med, det är Rångedala hembygdsförening som håller de här lederna här då. Om man ska googla och ta sig hit så kan man starta vid hembygdsföreningen. Eller hembygdsgården, heter det, hembygdsgården. Ja, fint. Ja, fantastisk gammal skog här. Eller vad det nu är. Det är sådär magiskt. Nästan som en... Nästan som från i sagoboken. Den här fina mossan och det växer mossa på träden. Ja, det är vackert. Oh, nu ska jag inte vara så filosofisk. Nu fortsätter vandringen. Så där, då svänger jag av från den här allmänna grusvägen där och kommer vi rakt in på en bilförbjuden skogsväg. Det låg ju en stock i vägen där som säkert är privat mark här eller något. Ja, det blir finare. Kommer djupare och djupare in i skogen. Det blir, ska bli spännande att se vad det här har i. Ja, det får jag säga. Det är bra skyltat. Så det är inte så svårt att hitta. Det får man ju givetvis ha ögonen med sig. Man kan ju inte bara gå. Oj, här kommer 3 kilometers markeringen.
Det går bra nu. 1 kilometer i kvarten i den här terrängen. Det är rätt så lätt gånget och bara den lilla ryggsäcken, så att det är inga konstigheter. Ja, man känner att konditionen inte är på den bästa nivån. Fort är lite uppför så pustar man. Men det blir ju bättre och bättre här. Ja, idag blir det nog ingen matlagning. Eller nog, det blir ingen matlagning. Men jag kommer att äta en liten frukost. Om jag hittar något bra ställe att stanna på. Ta med mig. Alltså vi brukar ha när vi är ute på vandringen. Bara pulvermjölk. Och lite start var det nog i den här påsen. Och en gammal påse jag hittade sen vi var ute sist. Får göra åt de gamla först. Blanda nya till nästa äventyr. Och nu går det upp för det, hör ni. Flåsa direkt. Och så kanske jag gör lite kaffe också. Får se här om det finns något vindskydd eller någonting här runt 5 kilometer. Annars får jag nog ta något på stående fot. Ja, vi får se. Ja, vad gött. Jag har varit lite uppe här nu. Ni ser inte där i kameran. Jag har tryckt på rätt bra upp där. Backträning är bra. Det är en perfekt bana. Faktiskt mycket upp. Jag hoppas att det kommer någon lite liten bänk eller någonting. Det fanns faktiskt en bänk där. Om det är någon annan som ska gå någon gång. På 4,7 ungefär. Men jag hade ju tänkt att äta på 5. Och man är ju som man är, va. Är det 5 sagt så är det 5 sagt, va. Eller se, annars får jag stå upp och äta. Då struntar jag i kaffet och bara ta min mat här. Klockan är ju 8.53 nu. Jag startade 7.45. Det var strax över en timme. Jag fortsätter uppåt här. Gött. Ja, det är bara att trycka på. Här var han ju på 6 kilometer. Fantastiskt. Jag tar min frukost här. Men jag har beslutat mig för att jag skippar nog vad heter det? Kaffet. Jag hoppar det. Är jag så? Perfekt. Ska vi se vad vi har till frukost då? Har vi en sån påse som jag blandat hemma. Pulvermjölk. Lite start med lite bär och grejer. Så slår man på vatten. Pang, pang, färdigt att äta. Alltså det är ju inte svårt. Det är ungefär som när du tar mjölk hemma. Cirka 2 deciliter. Så. Och det är blåbär i den med. Ruska om lite. Mjölken är färdig. Nu kan man börja äta. Nej. Vi behöver en grej. Skeden. Ja. Nej, jag skippar kaffet. Det tar för lång tid. Jag skulle haft termos med mig egentligen. Så hade det varit smidigare. Men jag tänkte att jag skulle lagat. Alltså ringde Abbe och ville jag skulle komma ner. De spelar fotboll här nere i Rångedala hallen. Då ville han jag skulle komma tillbaka dit.
Så jag får göra det. Fantastiskt gott. Ta av hatten lite. Ventilera kroppen lite så man får ur värmen. Det blir väldigt, väldigt varmt när man går med de här Gore-Tex-kläderna, liksom både byxor och jacka liksom. Kommer små regnskurar hela tiden. Faktiskt en väldigt skön promenad. Men lite för lite skogsstig. Det har varit mycket, om man säger, små väg. Men nu är jag inne på en fin bit här i alla fall. Det är jättefantastiskt. Sista... Ja, strax efter 5 kilometer så har det gått på sånt här. Ja, sista kilometern ungefär. Hoppas jag fortsätter. Ja. Ja, det var ett litet frukosttips i alla fall. Tills som en stund igen. Ja, här går man ut med viltstängslet. Här uppe är motorvägen. Här är precis vid Rångedala-motet. Ja. I Norrland har ni älvarna som brusar. Här har vi motorvägarna som brusar. Det är inte riktigt samma ljud. Jag hade ju hellre tagit älvarna. Ja, så är det i alla fall. Den här delen jag går på nu här. Här. Det är en av Sveriges äldsta vägar. Där gick, ja, som 40-an går nu på vägen mot Stockholm liksom. Och... På 1700-talet så skedde ett postrån här lite längre fram här vid någon sten här. Vi ska se om vi ser den. Det stod lite på skylten här. Ja, det är lite coolt. Lite kulturhistoria här. Så här på morgonkvisten. Ja. Ja, på den tiden var inte 40-an så stor som den är idag. Ja, det var häftiga sten. En häftig sten. Undrar om det är moder natur som har skapat den formationen så, eller om det är någon som har lyft det på plats med någon traktor. Det kan nog vara naturen som har gjort så, kanske. Svårt att veta. Äntligen!
Så där, då börjar den här turen gå mot sitt slut. Det har varit en fantastisk tur faktiskt. Och hade ju ganska tur med vädret med. Det har ju bara kommit lite regn i början. Sen har det varit lite duggregn som har hängt i luften bara. Jag har inte behövt ta regnluvan på mig på jättelänge. Ja. Så får jag säga, första halvan då på leden var mycket grusväg. Andra halvan nu, mycket skogsstig. Ja, så jag tycker andra halvan var bättre. Jag gillar den typen av terräng bättre. Det var ganska kuperat. En ganska tuff vandring faktiskt. Men nu har jag ju tryckt på rätt bra för att bygga upp min kondition då. Så man inte behöver gå och pusta så mycket sen. Ju mer man vandrar, ju tuffare man vandrar, ju lättare blir allting i slutet. Det är faktiskt ett par bra ord och hur man tränar upp vandringen. Det är ju att gå med ryggsäck med lite packning, bra skor och så matar man på bara. Ju mer du vandrar, ju bättre blir du. Ju mer förberedd är du. Ju tyngre ryggsäck du bär, alltså ju mer tränad blir du inför det riktiga äventyret du ska ge dig ut på. Så att ju mer du går med tung ryggsäck, ju lättare kommer det bli när du till exempel är i fjällen och vandrar och gör din årliga vandringspromenad. Ja, nog om det. Mycket bra markeringar. Går i stort sett inte gå vilse. Så att, jag är nöjd. Ingen sån där riktig vildmarkskänsla, men de har inte skrivit att det är någon vildmarkled heller. Så att man ska nog vara väldigt nöjd med den här. Jag tycker den är bra. Ja, gillar ni detta, sätt en tumme upp. Och ni som har glömt att prenumerera, tryck på den där prenumerera-knappen. Det är faktiskt gratis. Det är fantastiskt. Ja, då syns vi i nästa film. Ha det bra så länge. Hej hej!